Nej, men... Oh my god! Jag tar tillbaka det. Nej, det är inte det. Det är tråkigt. Det var en person längst bort också. Wow. Men det där var inte så farligt. Det, det, nej, men det är det. Jag är min stolt av min lilla stjärta varenda som syntes. That was passion. Lisa, var det den tråkiga eller roliga Felix tog till Kapstaden med? Nej, men det var... Vänta, jag måste bara samla mina tankar lite. Nej, men det var nog den roliga Felix. Eller hur? Det här såg ju mega mysigt ut. Mm. Ja, där filmade ni. Alltså, det var kul att ni smög fram den där. Sånt som händer. Bakifrån rumpan där i vädret. Men du berättade...